Då går vi på ärende nummer 13 och då är vi inne på motioner. Och då är svar på motionen: elbrist hotar analysera behoven. Och då och det förslag till beslut är anser motionen besvarad. Och då är ni med på motionen eller kan man trycka in sig eller ska jag ropa? Vänta. Vi väntar ett tag. Nu är vi på elbristen. Ja. Vi flyttar upp det. Ja. Det är Jan-Ove Larsson som är motionären och även Per. Ja, men de är intryckta. Då har du tryckt in dem du. Då har du ordet till Jan-Ove Larsson. Tack för det. Var det snabbt nog? Ja. Tack ordförande. Jag yrkar bifall till Pers och min motion från Moderaterna och Kristdemokraterna om elbrist hotar analysera behoven. Det är möjligt att det uppstår elbrist i det här rummet, men det är liksom inte på den mikronivån vi pratar om, utan det är ju försörjningen, om jag säger så, leveransen av el till vårt samhälle, både personer, civilsamhället och företagen. Vi har fått ett svar som innebär en litet utbildningskit. Och jag raljerar inte, jag tycker det är bra, för att det är väldigt många som missförstår när man pratar om elbrist. Vad är det frågan om? Och jag ser det Kajsa som ska upp. Det var liksom spännande att se vem som skulle ta den här frågan. Och sen laddar väl Tholén också, antar jag. För det här med elbrist. Jag tycker ni ska läsa svaret och motion. Elbrist, en sak. Effektbrist, kapacitetsbrist. Det är liksom lite olika arenor för att få håll på de här frågorna. Men i slutändan, vad det än är frågan om, så är ju fokus naturligtvis på att samhället ska fungera utan att vi inte får leverans av el. Det som är lite märkligt med svaret på motionen, det är att inte på något ställe så hanteras vårt förslag. I första stycket så refereras det till vår motion och där står ordet SWOT-analys nämnt, men det är liksom bara ingressen. Men i övrigt så tar inte den styrande minoriteten ställning till vårt förslag, utan det är det här utbildningskittet och så avslutas det med att Region Östergötland har dessutom nyligen ansökt om att få genomföra projektet Elsmart i Östergötland, som bland annat handlar om att undanröja hinder för regional tillväxt inom området kraftförsörjning och elektrifiering. Men inte ett ord om vårt förslag. Och jag tycker att vi ska ta ledartröjan här från regionfullmäktige och Region Östergötland att faktiskt, och tillsammans med andra parter, det kan vara länsstyrelsen och näringsliv och så, ändå driva den här frågan jättehårt. För vi elektrifieras mer och mer i vårt samhälle. Vi ska ha elektriska bilar, vi ska laddstolpar, vi ska övergå till el i alla sammanhang, och det kommer bli brist. Och då är det viktigt att vi är ute i förhand. Och det här med SWOT-analys känner väl ni till de flesta, men jag ska ändå berätta om vad det är, för eftersom vi har en del som kanske inte vet exakt vad orden står för det engelska, och vi har tittat och så. Men det handlar ju om att dels titta, och vi börjar positivt, vad har vi för styrkor i Östergötland när det gäller elförsörjningen? Om jag använder det ordet som en korg för alla de här orden som var i början. Vad har vi för styrkor? Men vad har vi också för svagheter i Östergötland när det gäller framtida elförsörjning? Men vad har vi för möjligheter också i Östergötland när det gäller för elförsörjningen? Och vad har vi för hot? Och det är väl hotet som sitter i Pers och min rubrik, nämligen att elbrist hotar. Så det är väl bra åtminstone att den är besvarad, men det innebär ju egentligen inte att det blir någon verkstad. Det är ett snällt avslag. Men jag skulle vilja säga, när det här projektet som jag hoppas vi får till Region Östergötland, det vore ju verkligen märkligt om det inte innehåller en SWOT-analys för att se på styrkor, svagheter, möjligheter och hot när det gäller elförsörjningen av Östergötland. Tack. Och som sagt, jag har redan yrkat bifall. Ja.
Då är det Per Larsson. Tack för det, ordförande. Ja, elbristen i Sverige är ju helt klart en högaktuell fråga. En sommardag när solen skiner och vinden blåser kan eltillgången vara riktigt god. Men en kall och mörk vinterdag kan tvärtom bristen bli väldigt stor. Trenden är ju, som Jan var inne på, att samhället ständigt får ett ökat behov av el. Fler fordon, bilar, bussar, fartyg, till och med flygplan kommer att drivas med el. När vi i vårt privatliv får allt fler små devices som vi ska ladda med el, telefoner. Vi har idag en tydlig medvetenhet kring att våra iPads behöver el till exempel. En del har såna här klockor som räknar steg som behöver laddas på natten så att man kan gå riktigt långt nästa dag och så vidare. Men det är inte bara vi medborgare som i vårt privatliv har ökat behov av el. Utan framförallt bakgrunden till att vi har skrivit den här motionen är ju näringslivets ständigt ökade behov av el. Och det handlar om både små och stora företag, men framförallt inom tillverkningsindustrin. Och vi i Östergötland har ju väldigt många stora företag inom tillverkningsindustrin som är några av Östergötlands allra största arbetsgivare. Så en elbrist för de här företagen är ju inte bara ett hot mot produktionen utan mot jobb och tillväxt i vårt län generellt. Och att, precis som Jan var inne på, göra en SWOT-analys över tillgång på el och överföringskapacitet, det borde vi vara väldigt bra på i Östergötland egentligen. Vi i Region Östergötland är ju erkänt duktiga på att mäta, att samla statistik och fakta. Har vi inte minst sett nu under pandemin när vi har hållit koll på läget i näringslivet apropå det. Så därför så tycker vi såklart att den här motionen borde kunna bifallas. Kunskap är ju inte fel, tvärtom. Och även om vi inte är som Region Östergötland en ansvarig elaktör på det sättet, så för vi ju dialog både med nationella beslutsfattare och med näringslivet, och då är den här kunskapen bra att ha. Så bifall till motionen. Tack Per. Då går vi vidare till talarlistan och Kajsa Karo S. Tack så mycket för ordet, och jag får också tacka Jan och Per för en bra motion. Precis som Jan också beskrev så försöker jag i svaret också definiera de olika delarna kopplat till elbrist som finns, så att det gäller också att hålla isär de olika begreppen. Och att det också konstateras i svaret att regionen som sådan ju idag inte har tydliga uppdrag kopplat till de här områdena, och att man inte heller kan uttala en regional elbrist på det sättet, utan i sånt fall så är det nationellt den här effektbristen som finns. Jag har tittat och läst i den här, och det kan jag rekommendera er andra att göra också om man inte har gjort läst den här kraftförsörjning inom östra Mellansverige. Det är en rapport på 44 sidor, men vill man inte läsa hela den ikväll kan man läsa sammanfattningen, där man på ett väldigt bra sätt har tittat på de respektive länen som ingår i ÖMS-samarbetet, där Östergötland är en av dem, där man också kan få en profil i Östergötland i hur de här olika delarna ligger. Och med det så menar vi också att en SWOT-analys har gjorts utifrån det perspektivet. Rapporten fastslår ju att det finns ett tydligt behov av ansvarstagande och tydliggörande roller, att man behöver ha en ökad samverkan mellan kommuner och nätföretag i tidiga skeden, att det behövs en nationell bild av elkapaciteten, men man beskriver också att det finns ett ansträngt kapacitetsläge i flera län, vilket också kan begränsa företagsetableringar och så, som Per var inne på. Den här rapporten beskriver
beskriver ju också ett antal åtgärdsförslag i hur man också kan gå tillväga för att i UMS också jobba med de här frågorna. Så med den här rapporten till grund så ser vi ändå att en SWOT-analys där Östergötland har varit med ändå finns framtagen. Och det som också är åtgärdsförslagen i den här rapporten blir också sånt som vi i Östergötland behöver ta oss an och jobba vidare med. Vi har också det här Elsmart Östergötland-projektet som vi ju är en del av, där vi också ju kommer jobba för att undanröja hinder för regional tillväxt på det här området. Region Östergötland tillsammans med Länsstyrelsen har ju också skrivit under elektrifieringslöftet som innebär att vi också ska elektrifiera ytterligare, som ju också kommer från den statliga nivån. Så flera insatser på området kommer göras, och med den här kraftförsörjningsrapporten i grunden så känner vi oss ändå trygga med att det har gjorts en analys och att vi med det också kan anse motionen för besvarad. Så jag yrkar på regionstyrelsens förslag. Tack, Kajsa. Då går vi vidare i talarlistan, och då är det Viola Ingvarsson, M, som har ordet. Presidieledamöter, övriga. Jag vill börja med att yrka bifall till Moderaterna KDs motion. Jag tycker verkligen att motionen borde ha varit bifallen istället för besvarad. Och jag måste säga att jag blir lite frågande när jag hör att ja, men det är klart att det finns en SWOT-analys. Det gör det ju. Vi har ju liksom tittat på vad vi behöver göra och så där. Men då är det ju lite märkligt att inte den är presenterad. Hur ser det ut? Skulle vi klara en förfrågan ifrån ett stort företag, till exempel här i regionen? Så att, bifall önskar jag på den här motionen. Tack. Tack, Viola. Nu har jag inga ytterligare talare. Kan vi gå till beslut? Då har jag uppfattat att det finns två förslag. Dels styrelsens förslag att anse motionen besvarad. Och dels M och KD genom Jan-Ove Larsson, Per Larsson och Viola Ingvarsson att den ska bifallas. Är det rätt uppfattat? Ja. Jag tänker ställa dem mot varandra. Kan vi godkänna den till propositionsordningen? Ja. Vi slutar fullmäktige enligt styrelsens förslag att motionen anses besvarad. Ja. Vi slutar fullmäktige enligt Jan-Ove Larsson och Per Larsson och Viola Ingvarsson att motionen ska bifallas. Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt styrelsens förslag att motionen anses besvarad. Reservationer?